Krig har brutit ut i Ukraina efter att Ryssland gått till storskalig militär attack på flera håll i landet. Men konflikten mellan länderna sträcker sig långt bak i tiden. Nyheter 24 sammanfattar hur konflikten mellan Ryssland och Ukraina har sett ut. Under torsdagen den 24 februari hände det som många kallat det värsta möjliga scenariot. Ryssland gick till en storskalig militär attack mot Ukraina. Detta efter att det säkerhetspolitiska läget i de östra delarna av Europa genomgått vad man via organisationen Folk och Försvar beskrivit som en kraftig försämring. Men konflikten mellan Ryssland och Ukraina sträcker sig långt bak i tiden. Den 1 november 2013 tar sig tiotusentals ukrainska medborgare ut på Kievs gator för att demonstrera mot att landet, efter ryska påtryckningar, backar från förhandlingarna om ett samarbetsavtal med EU. Den 1 februari 2014 tvingades Ukrainas dåvarande president att lämna sin post efter att drygt 100 personer dödats i samband med demonstrationerna. Den 1 mars 2014 annekterar Ryssland, som ville se den dåvarande presidenten vid makten, Krimhalvön och två andra landsområden i Ukraina. Den 1 april 2021, efter att konflikten blossat upp och lugnats ned vid upprepande tillfällen, flyttar ryska militärgrupper närmare den ukrainska gränsen. I slutet av november 2021 flyttas uppemot 100 000 ryska soldater till den ukrainska gränsen. Den 21 februari 2022 erkände Vladimir Putin de ukrainska städerna Luhansk och Donetsk som självständiga entiteter, något som fördömdes globalt. Den 24 februari inledde Ryssland kriget mot Ukraina genom en storskalig militär attack.